fick en förfrågan om jag kunde visa på ett enkelt sätt hur man kan fotografera av gamla glasplåtar. För att kunna fotografera av en glasplåt behöver man ett ljusbord. Det här glaset är trasigt och är uppdelat i tre delar. Jag använder mig av min vanliga kamera. Jag behöver också ett stativ. När man fotograferar av en sån här bild så blir den ett negativ. De ljusa ytorna är egentligen mörka och de mörka är ljusa. Så det blir tvärtom mot vad man ser på bilden. När jag har fotograferat av negativet så är det dags att ta in den i datorn. Och jag använder mig av kamera RAW. Och det är nu vi ska göra negativet till ett positivt. Det första jag gör är att gå in i menyn under objektivkorrigeringar och bocka för två stycken. Och det är någonting man alltid gör men kan med fördel göras till ett preset. Och nu kommer själva steget där negativet blir det positiva. Då går vi till kurvlagret. Och då tar man tag i punkt som finns längst ner till vänster och då drar den rakt upp. Och du har en motsvarande punkt på höger sida. Den drar du då rakt neråt. När man då sen ska göra justeringar i form av exponering, kontrast och så vidare. Så är reglagen lite tvärtom. Drar man upp på det ljusa så blir det mörkare. Och så vidare. Och antingen får man prova sig fram och se vad man tycker blir bra. Eller också får man spara ner bilden som en tiff eller någonting. Och sen öppna den igen. För då funkar reglagen som de brukar göra. Det här är alltså inte det bästa sättet. Men det är ett ganska enkelt sätt. Och lätt att komma igång. Kanske jag gör en annan film där jag visar ett bättre sätt. Om intresse finns. Och som man ser här så är det ju ganska stora skador i, trots jag försökt trycka ihop glasplåtarna så gott det gick. När jag har gjort mina justeringar så beskär jag bilden. När allting är klart så är det bara att öppna den i Photoshop. Jag använder inga märkvärdigheter, utan bara klonstämpel och sådana grejer. Det tar ganska lång tid att göra, så jag speedar upp den. Thank you.